Sådär hörni, jag tänkte vi skulle göra lite inläggningar idag. Allt du behöver, lite salt, vinäger, en bra burk. Och sen så är det bara att köra. Jag kommer lägga in dammsugarskapris. Svingött, enkelt. Det bästa med inläggningar tycker jag är ju att, förutom att det är jäkligt enkelt, det är att du kan glömma bort den tills du kommer på att du vill käka något. Vare sig det är ramslökskapris eller morött eller vad den är, så passar det till det grillade eller soppan eller vad det nu kan vara liksom. Hoppas att ni lägger in lika mycket som jag kommer i sommar. Lycka till!